Men är du, hur många skrot hade du så? Två. Ja, men kasta. Så skaffar vi segel. Välkomna tillbaka till lite Raft på min och Jumbos kanal. Hej hej! Idag är det avsnitt 3, Jumbo. Ja. Och vi lämnade förra avsnittet vid en ö. Som låg där borta. Vi är på en ny ö. Vi är på en ny ö. Jag har hittat Thai. Thai har hittat mig. Här kom Jumbo, han badade. Ja, jag försöker samla saker under vattnet. Vi försöker ta oss upp här. Okej, hej. Frågan är om man klarar det här hoppet. Det gjorde man inte. Hej, hej. Vadå? Det var haj förresten som jag hittade. Panik! Men du, kan, och jag bygger ut plattformen här, och kan du bygga en trappa till eller något? Det är nog inte omöjligt. Så? Har jag trappa nu? Ja, det har jag. Fast då hamnar den där. Men kan du bygga en plattform här? Och sen en trappa till? Men du, jag tänker... Nej, inte tänker jag, Jos. Det gör så ont för dig när du gör det. Ja, det är inte det lätt alltså, men... Jag tänker så. Kan du bygga ett golv där nu eller en trappa då? Trägolv kanske? Det borde ju gå att sätta en här med, eller kanske... Nej, måste du ha en pelare här också kanske? Ja, jag tänkte med på det. Snillen fixar. Martin Timmel på helt ny nivå. Hörde du, ska vi diskutera om han verkligen? Nej, vi släpper det. Men du, jag behövde spik för en sån här pelare. Ja, jag har bara en spik. Det är därför det inte går. Jag har ingen spik. Jag kan göra spik. Jag tror att jag kan. Nej, det kunde jag inte. Jag behöver en spik. Du får tre utav mig. Jag ger mild idag. Du är så snäll. Och sen om vi gör sån här. Så. Kolla vad fint vad gör det här du? Kommer bli alltså. Du ska upp där. Anton. Nu behöver sakna en spik till dock. Kan du crafta en till? Åh, jag får fixa det åt dig då. Eller jag behöver så, sten. Jag behöver, vad heter det, trä också. Så gör du det istället. Så, något mer du önskar här. Okej, jag fixar väl. Kommer du upp där nu? Wow. Wow. Wow, vad duktig du är, Jos. Tack. Kolla, här ligger vattenmelon med. Ah, vänta nu, vi har inte... Potatisen måste ha vatten. Just det. Färskvatten behöver den. Ja, precis. Vilken lyx, känner jag. Ja, fint ska det vara. Frågan är om vi kommer upp ännu högre. Pling! Pling! Oh yes, jag kommer upp. Parkour. Och mangos med. Ja, de går jättemycket vatten också. För då måste vatten. Vi ju försöka odla, tänkte jag. Ja, fast jag tror att vi måste ha en sån här större låda då. Planteringslåda. Mm, just det. Och då måste vi ha skrot. Jag har två skrot. Och jag har nästan ingen skrot, tror jag. Nej. Men jag tänkte på en sak. Visst kunde vi göra väska förut, står det? Gjorde inte det? En väska? Mm, men det såg det någonstans. I det här bordet. För det ser ut precis som att vi ska kunna få ett större inventory, tänker jag mig. Oh, du tänker eller, så. Eller är det... Hej, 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 nej, nej, inte vårt nät! Inte nätet. Stäva. Okej, okay, eller... Vi har inget spjut. Vi har inget nät längre. Åh, oh, nej. Inte för att vi hade jättemycket nytta av ett nät. Känner jag. Vi skulle haft flera stycken. Ja. Men du, min inventory är full. Din med. Kan ja, fast du, det är inte min nu. Kan du stacka några sådana kanske? Vadå för något? Är det sådana? Ja, jag vet inte vad jag plockade upp, men det blir nog jättebra. Blad eller löv. Eller vad det är. Okej.
Bladet kan man bara göra rep utav, va? Bra fråga. Nej, du kan nog använda blad till att göra saker med, tänker jag. Okej. Okay. Men jag vet ju inte vad du har studerat här nu. Nästan allt. Blå musslejk att studera. Jo, det som jag har dock är ju lera och sand som vi kan studera. Ja, lera har jag också. Fast det gick inte att studera. Sand då? Sand har jag ingen. Jo, ja visst. Gick inte att studera. Nej, men då provar jag ju att göra vått tegel här nu. Låt mig... Hur gör du det? Med sand och lera. Det gick inte heller att studera, men det stod... Kan placera på din flotte för att torka. Vi lägger så du skulle torka vårt tegel då. Under trappen la jag den. Ja, jag gör ett par till upp då. Jag vet inte vad vi kan göra med det, men... vi lägger den skuggan under trappen för att torka. Ja. Jag ska se om jag kommer upp igen här. Just en yxa, en spjut var det jag skulle göra. Så blir det natt precis nu. Ja, det hör liksom till. Varför kan jag inte hoppa upp nu då? Nu? Jag såg det fanns en låda här uppe med nämligen. Ja, det var ju den jag tog förut, Nin. Vi tog det fullt för mig i förra videon. Jäklar, ja. Ja, det bara explodera saker i den. Gångjärn. Järnmalm. Ja, det hade jag också där uppe. Då, som disponade. Just det, du hade det. Ja. Fan, de är ju jätteklatsch. Det var ju jättemycket på det, i de lådorna. Okej. Okay. Men det var spik också, va? Nej, inte i denna i alla fall. Nej. Palmfrö. Det har vi nog en för, så det struntar vi. Palmfrö. Planka. Jag har ingen plats med planka. Planka måste jag ha. Svarta frön behöver jag inte. Coconut. Behöver vi coconut? Jag har en. Har jag. Rödbeta behöver vi inte. Du fick inget glas eller? Nej, jag har en glasbit på mig. Det är allt. Ja, det är allt. Mangofrö, det är bra. Det kan vi ju plantera så. Tänker mig, har vi någon mer? Vi har ingen mer glasbit, har vi inte. Vad är det nu? Vad? Hur? Jag har ju ingen plats i mitt inventory. Nej, det är det jag säger ju! är du ändå uppe eller? Ja, det är. Eller jag är nere på andra sidan nu igen. Jaha, då struntar jag dig. Du låter dig vara här och dö själv. Så lätt jag ankare. Du tar båten och drar. Japp, ta min chans. Du blir rädd och hoppar den ner direkt. Biggis. Men jag undrar vad som hade hänt om du hade stuckit. Eller ja, just det, jag kan bygga en egen kanske. Men du, om du går upp igen så kan vi göra ett experiment. Men du, det gör vi inte. Ja. Okej. Jag vill inte bli lämnad här. Däremot så lärde jag mig lite coola nya grejer nu. Asså? Stor planteringslåda, så att vi kan plantera träd på båten. Den känns riktigt nice faktiskt. Och kista används för att förvara fler grejer. Den låter inte heller helt fel faktiskt. Och även fågelbo. En plats för fiskmåsar att vila och lägga ägg. Se till att hålla ett avstånd då fåglarna lätt skräms iväg. Det känns ju inte som att flotte är så pass stor än. Nej, det avvaktar vi med kanske. Men fick du något träfrö nu eller? Vattenmelon hade. Hej! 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 För detta, hej! Hej! Hej då, hej! Hej då, hej. Vilket håll vill du bygga ut flotten åt förresten?
Nej, det spelar väl inte så jättestor roll. Ska vi börja här åt där du byggt din fina trapp, eller? Ja, ditåt. Ja, typ dit. Dit, kanske. Men jag tror det också att om vi bygger en bredare så har vi lättare sen att få samla upp material också. För jag tror att materialet kommer från det här hållet. Nu har vi den fiskbåsen här igen! Stäbar den! Tycker snor om potatis. Men jag tror faktiskt att vi kan... Eller att flotten kan ju vända på sig typ när vi står stilla så här. Och sen om vi drar iväg så kan det bli på ett annat håll. Ja, ah, okej. Okay. Sen får vi väl eventuellt segel eller något sen. Ja just det gick att göra så. Precis. Och då kommer vi ju vända på oss igen. Ah, det bör man palmblad till, ja. Men du, jag har jättemycket palmblad. Har du det? Ja. 10 plankor och skrot. Jag har 2 skrot. Ska se, vilken, var ligger den? Den ligger under... det är ett stort segel. Navigering. Jaha, där. Seglet ligger under seglet. Men du, hur många skrot hade du, sa du? 2. Ja, men kasta. Så skaffar vi segel. Förra videon fick jag inte kasta. Förra videon fick jag inte kasta. Nej, fick jag inte. Åh, jäklar vad stor. Men du, som har plankodling nu på dig, i och med att du är uppe på ön. Ja. Du måste ha det på potatis här. Potatis. Och då blir den färdig, okej. Okay. Jag har sett det innan med, att det typ behöver bara läggas dit ven så blir det färdigt sen. Ja. Hur är det i vår matlåda? Där har vi vattenmelonfrön har vi. Vi skulle behöva fiska lite tror jag. Ja, där ligger ju en ritning ju. Mottagare, de behöver ju inte mer vatten. De har väl du forskat fram. Jag tror att mottagaren är färdig också. Lite ja. Osäker. Ja, du la den bara i bänken va? Och sen kunde du klicka på studera. Ja, precis. Det kan jag inte göra. Nej, då borde den vara färdig då. Jag kastade den nu då. Ja. Jag fick det. Överbord. Men den här var ju lite häftig. Nu har vi ett segel här ju. Jag såg också att det gör en vimpel ju. Wow, okej. Okay. Håll in för att rotera mjukt. Oj, fel. Det där var inte rotera. Ah. Okej, okay. Men nu, vi behöver inte vara här längre va? Nej. Ta bort ankare. Så, ankare borta. Kan vi nu styra åt vilket... Oj. Du, hörde du, vart är du på väg? Oh, vad vi studsade iväg. Men går det mycket fortare nu eller? Tänker jag. Kanske. Inte jättemycket va? Nej, kanske det inte gör. Men det går ju ändå att styra någorlunda. Kan du styra åt vänster för du har en tunna? Var? Ja, där borta. Ja, det fixar vi. Tunnor är bra. Jag har inget material heller knappt. Nej, du får samla nu. Ja. Om vi sätter den så typ så går vi väl relativt bra va? Ja, gör vi. Ska se nu när du kommer ta tunnan före mig. Nej, det hann du inte göra den här gången. Nej, jag var inte på det. Nej, jag sätter den på fel håll. Nej. Ooh. Nej, man kan ta bort den. Nice. Jag tänkte jag gjorde bort det. Men du, så. Teglet är torkat då. Plocka upp torrt tegel. Vad kan man göra med tegel? Kan vi researcha tegel? Ja, det kan vi. Smältugn. Smälta metall, malm, sand och sjögräs. Okej. Okay. Och det innebär? Ja. Frågan är vad vi kan göra med det sen då. Ja, det är en bra fråga. Alltså, men du, om metall jag kan vi ju välja bättre uppgraderade saker, tänker jag. Men... ja. Men du, om jag tar bort det här nätet du satte dit, går det rotera dig ändå? Ja. Men fick den inte vara så? Jo, jag bara frågade. Jo då, jag roterar. Eller om man förstör den helt. Det var mer så jag tänkte. Hej!
Han ger sig på mig också. Tycker jag inte om. Kan vara att jag som stäbbar dig. Ja, men jag tror inte jag tar vi skada om jag så. Nej, jag tror inte. Jag vet inte. Han bara tvungen att testa på dig. Men du, jag flyttar på det här nu. Så får vi lite mer plats. Gör det. Kanske där. Det går inte att flytta segel. Jo, det gick också, ja. Jag tror vi kan flytta typ allt. Jaha, ska du börja göra i ordning saker nu? Jag har placerat ut sakerna så fint. Det står ju så mycket i vägen. Men vadå? Allting står centrerat. Det står jättebra. Så har vi lite bättre plats. Men vi har en flott döf på väg rätt mot oss, va? Nej. Det blir det. Nej, vi har seglats förbi den. Frågan är om vi hinner. Okej, okay. Hej. Ja, vad? Nu ska vi se. Nej, den hinner vi nog inte till nu, va? Det ser inte ut sådana. Ja, det blir nog på det berömda. Mm. Vilket utkikstorn, ja. Ja, jag vet. Jag har varit uppe där flera gånger. Men! Tror du det går simma dig? Ja, går det nog. Tror du man vågar simma dig? Det är en bättre fråga. Vad har jag för saker på mig? Okej, den har jag. Men du, det går att styra i motvind typ. Så att vi kan ta oss hela vägen. Vi behöver metall och glas. Jag har en metall som är i kistan här nu. Hoppa ombord, Jumbo. Va? Okej! Okej, vi är redan där. Jag har en kista. Men du, varför? Där. Men du, det ser ut som det är ett fågelbo uppe på det här. Reagerar jag på. Här, ser du det? Sånt man kunde göra, sa du. Ja. Men det gick inte att göra något med det, verkar det så. Nej. Sjögräsgegga fick jag. Ja, men det var nog det man kunde smälta i den här ugne grejen. Ja. Det står lite som lim. Står det på den. Hmm. Kan vi forska det? Det kan vi. Vi kan studera det. Nice. Studera. Vad kan vi lära oss då? Vi kan lära oss. Ingenting nytt vad jag ser. Shit. Jo, där! Syretank och simfötter. Ska vi lära oss. Åh, jäklar. Men du, jag lär mig sånt där fågelbo. Är det lön? Lön? Ja, men gör det. Nej, vattenflask vi kan lära mig också. Fågelbo. Jag dödade fiskmåsen. Nej! Det var ju kompis! Man får kött av den. Det hoppas jag att man får. Ja, ju säg. Men fick du fjärdiga utav den? Ja, 6 stycken till och med. För jag såg här i det här bordet att det var någonting med fjärdiga vi kunde göra. Behöver du mat förresten? Hängmatta kan vi göra sen. Åh, hängmatta. Ja, lite mat kan jag ta. Men vi hade mat i någon låda, va? Ja, det ligger här precis vid dina fötter. Du bara slänger maten. Ja, ja. Är det lite så det fungerar, eller? Ja. Okej, vad får vi nu här? Pensel och hängmatta kan vi lära oss nu. Så vi kan nog måla båten med. Nice. Har du någon spik eller någonting? Nej, och ingen skrot och ingenting sånt. En skrot har vi i en låda här. Jag slänger ut lite blommor. Det känns som att de är så jäkla lätta att få tag. En ö. Ja, precis. En ö så är man set for life så. Åh, här ligger massa saker. 3 saker. Massa saker, 3 saker. Men du, det känns lite oroande att hajen inte har varit på så länge nu. Det känns som det länge sedan, tycker jag i alla fall. Ja, lite kanske. Din... Nej, yes. Nej! Okej. Vadå yes? Vad är det för dumheter? Vad är det för dumheter? Ja.
säger yes när man åker i sådär. Ja, du får skylla dig själv. Jag fick plankan i alla fall, var det viktigaste. Du fick båda, tror jag. Nej, du. Skrot. Fick du det? Ja. Hej! Han är ju nästan död igen. Wow! Okej, okay, det var någonting som drog förbi min skärm. Jag tror det var hajen som kom förbi ultraspeed. Jaså? Ja, det såg jättekonstigt ut. Buggat. En aning. Men du, hur många skrot har du nu? En. En bara, okej. Okay. Så det är inte jättebra med grejer liksom. Men frågan är, vi kunde göra Minecraft-säng sa du också va? Ja, det kan vi göra. Det borde vi ta en tid på. Vi kan göra kalender, sa jag nu. Räkna dagarna, hur länge jag vevat till sjöss. Varför hittade jag inte sängen nu för? Eller var vi tvungna att forska fram sängen? Mm, nej. Du har den på övrigt. Palmblad, planka, plast och spik. Ah, det är spik vi åker dit på hela tiden nu känns det som. Ja, faktiskt. Kommer du ihåg för det var något speciellt vi behövde för att göra sådana här smältugnar? Smältugn, planka, tott tegel behöver vi en hel del. Skrot och spik. Tott tegel får vi ju vid öarna då. Visst hade vi en massa plast. Vad hade vi? Jumbo Bygg är på gång. Tror det han? Jumbo Bygg AB. Japp. Inte Jumbo Städ AB, utan Bygg. Ja. Ska visa hur man gör eller? Mm, nej, jag nådde inte fram. Det känns som att vi måste bygga ut den här flotten nästan känner jag. Det känns, han börjar bli lite litet känner jag. Bygg på min vän. Jag försöker samla lite och så här så länge. Hade du mycket trä kvar eller? Sen ditt äventyr? Ja, jag har en del har jag. Men... Jag undrar ifall den där fiskbåsen ska ta på potatis faktiskt. Det känns som att man borde ha gjort det för länge sedan. Det känns som att han bara hoppar, eller typ står där och pickar på den, men ingenting händer. Ja. Ja, man kan inte ramla ner här, nej. Nej. Vi skulle behöva fler sådana också. En hel del sådana. Och det är också spik vi behöver. Hade du plank, sa du? Ja. Ligger bakom mig. Ja. Nu blir det stång här igen, känner jag. Ja, det börjar blåsa en hel del nu. Man blir sjösjuk här, Jumbo. Det är inte mitt problem. Men du, det känns faktiskt som att det börjar hända lite saker. En hel del. Känns som att det blåser rätt mycket. Undrar om det kan verkligen storma, alltså riktigt, riktigt storma. Ja, då är Jumbo rätt, kan jag säga. Ja, jag med, då bajsar jag ner mig. Okej. Tack för informationen. Too much information. Mhm. Lite så. Det känns ju plötsligt så att vi börjar få lite mat. Ja, det är mycket frukt just nu. Just det, potatisen började färskvatten igen. På tal om vatten. Det behöver Anders med. En tur att Jumbo precis drack vattnet då, eller drack lade till vår potatis här. Vi gör så här då. På ingång. Oj. Du behöver fylla på lite här bak. Lite bak? Ja. Kommer vi komma till den här ön?
idag. Du är ju kapten på den här skutan. Du får också vara det. Nej, du är kapten på den här båten. Elda vattnet i en båt. Va? Men jag gjorde ju precis det. Det är inget vatten i ju. Den blev färdig, men du måste elda båda. Jag gjorde ju en till här bakom seglet. Aha! Vad vill säga du var plötsligt? Ja, jag tänker vi håller igång det. Det börjar bli natt igen, så nu börjar jag bli rädd. Har du mycket plast på dig? Ja. Jag ligger också bakom dig, du. Vänta. Där, okej. Vi får nog fixa ett ankare om vi ska ombord. Hej borta. hade vi mycket... Ja, en sten. Det är nog allt vi har dock. Då kan vi inte borda den här ju. Men det var ingen låda på den här i alla fall. Det var ju inget sånt vi missade i alla fall. Det är ju bra i alla fall. Har du en yxa förresten? Ja, jag har ju det. Jag kommer. Vad gör jag här uppe då? Nej, jag har ingen yxa längre. Den yxa. Har du inte det här? Två slag. Planka, skrot och rep. Men det har vi ju. Skrot har vi. Planka. Hinner du upp igen? Planka. Nu är det för sent. Jag tar det. Vi kom inte upp. Fel håll. Ja, vi kom inte upp nu, sa jag. Vänd på skrutan. Men är det du, jag tror faktiskt det är dags att avsluta. Take us out, my friend. Tack alla som har tittat på den här videon. Brukar Jås säga. Sen brukar han även säga att man ska trycka på tummen upp. Och gilla videon. Och så säger jag i alla fall. Att vi syns i en annan video. Hoppas jag. Ha det bra. Hej då. Hej. Hej då.